allihopa och välkomna till en ny video. I den här videon så gör jag en collab med Buffis, tror jag man uttalar hans kanal. Jag kommer i alla fall länka till honom nere under videon så att ni kan klicka in där och kolla. Och våran collab går då ut på att han har byggt det här huset och jag inreder det. Han har även gjort trädgården och allt sånt där och jag har liksom gjort bara insidan. Jag har även gjort själva liksom, vad heter det, rumplaneringen och satt upp tapeter och golv och sånt där. Men jag brukar ju aldrig filma medan jag skapar själva rummen och sätter in golv och tapeter och sånt där. För jag brukar ta så himla lång tid på mig när jag gör det. Och jag tänker att det är väl kanske ändå inte jätteintressant att se. Utan ni ser ju ändå vad jag har för tapeter och golv och hur själva rumplaneringen har blivit. Men ja. Som ni kan se på detta hus så är han väldigt, väldigt duktig på att bygga. Han är också jätteduktig på att inreda, så ni borde verkligen gå in på hans kanal och kolla. Han har en hel del byggvideos. Han har även en Let's Play som han gör om kändisliv ifall att ni vill kolla på det. Jag vet att det är jättemånga som tycker om min Let's Play som jag har på kändisliv, så gå in på hans kanal och kolla på hans serie också. Men ja, vi ska se. Jag har nästan gjort klart hela det här köket i den här videon medan jag har pratat. Jag ville liksom ha någon annan sån här bakgrund bakom själva bänkarna, för man brukar ju göra så att man har något kakel där, så det var helt enkelt därför jag har gjort en annan tapet bakom själva bänkarna för att det ska se ut som att det är någon slags kakel. Och jag har faktiskt tagit två olika stilar på min köksbänk och på de här skåpen, och jag tycker att de passar ganska bra ihop. Jag gillade inte riktigt skåpen som hörde till de här bänkarna, så jag kollade helt enkelt efter någonting annat som fanns i de liknande färg, och ja, jag vet inte om det är exakt samma färg, men det är ju väldigt, väldigt lika färg i alla fall, så jag tycker att det passar bra ändå. Och ja, det här är ett familjehus som är, ja, det är väl så här ganska stort. Jag har 4 stycken sovrum och 2 toaletter. Ett kök och ett tv-rum, och sen rummet bakom köket här, det är, ja, jag vet inte riktigt vad jag vill kalla det, mest som ett genomgångsrum. Men ni kan se senare vad jag ställer in där, men ja, jag vet inte riktigt vad man kallar det för. Från början så tänkte jag att jag skulle göra ett kontor på nedervåningen och sen ha 3 sovrum där uppe, men sen kände jag att det här är ändå ett familjehus så att jag vill ha lite flera sovrum och sånt där, så jag gjorde föräldrarnas sovrum på nedervåningen istället för ett kontor, och så gjorde jag 3 stycken barnrum på uppevåningen istället för bara 2. Och jag tycker att det blev ganska så bra, och jag tänkte också, jag försökte liksom göra planlösningen till att ha, ja, men ett föräldrasovrum, och då var det så svårt att göra 2 barnrum, för föräldrarnas sovrum behöver typ vara lite större så att man kan få in en dubbelsäng. Så jag tycker helt enkelt att det blev bättre att få in liksom ett, ja, föräldrarnas sovrum på nedervåningen och 3 barnrum på uppevåningen. Annars hade det nog bara blivit typ 2 sovrum, vilket känns lite tråkigt. Men jag tycker det blev mycket bättre så här, och jag fick ändå in ett skrivbord i själva tv-rummet som ni kommer se om en liten stund. Jag kommer dock inte ihåg om jag gjorde sovrummet eller tv-rummet först, men ja, det kommer vi se om en liten stund. Jag ska väl typ inreda den här väggen klart bara, så går jag på nästa rum sen. Och ja, alltså ibland, typ här, kan ni se att det tar jättelång tid för mig. Ibland så vet jag liksom vad jag vill ha för någonting, men det kan vara svårt att hitta objektet. Och jag vill egentligen ha ett sånt där tallriksskåp, eller vad man kallar det för, mot väggen där. Men jag gillade liksom inte, ja, jag tyckte typ att antingen så såg det för modernt ut eller för gammaldags ut. Och så gillar jag typ inte kombinationen med färgerna på själva skåpet och färgerna på tallrikarna. Så jag skulle verkligen vilja ha såna där skåp där man kanske inte ser tallrikarna lika bra. Kanske bara att tallrikarna är helt vita eller någonting så att de inte sticker ut för mycket. Men jag har också tänkt på att jag kommer nog skapa en ny serie till min kanal. Det hör inte riktigt till den här videon, men jag kan väl lika gärna prata om det nu när jag ändå bara bygger. Jag funderar även på att göra en separat video om det, för jag funderar på att göra en Sims 3-serie. Det var väldigt uppskattat när jag gjorde det, för jag vet inte om det kan vara för typ 1 eller 2 år sedan jag avslutade den serien, och det var inte meningen att avsluta den. Men om ni har kollat på den så vet ni vad som hände, det blev något fel, något bugg i spelet, så jag kom inte åt familjen längre. Men jag är väldigt sugen på att göra en ny Sims 3-serie, för jag tycker, alltså, jag gillar verkligen Sims 4, och
Det är det jag föredrar att spela oftast, men jag tycker fortfarande att Sims 3 är roligt. Och det är några som har frågat om jag kan göra en ny Sims 3 Let's Play, så jag tänker att jag kommer göra det. Men jag kommer förmodligen göra en video där ni får rösta lite på vad jag ska göra. För jag vill ju liksom... Jag vill göra en serie som jag tycker är kul att spela och som ni tycker är rolig att kolla på såklart. För om det bara är jag som tycker att det är kul så kan jag spela med det själv. Men därför tänkte jag göra en liten video där jag frågar liksom vilka paket ni vill att jag ska använda. Jag tror att många kommer vilja att jag ska ha med Sims 3 husdjur. Och det kommer jag förmodligen ha även typ om ni kanske inte röstar för att det är vad ni helst vill se. Så kan man kan ju alltid ha liksom en hund eller katt eller sånt där med. Och ni kommer förmodligen också få rösta ifall ni vill att jag ska göra någon typ av challenge. Eller om jag bara ska göra en helt vanlig let's play. Som inte är någon challenge. Men vi får helt enkelt ha det i någon sån där video. Jag har funderat lite fram och tillbaka på om jag ska göra en sån video eller om jag bara ska starta igång och spela. Men jag ska nog ändå göra en sån video där ni får liksom vara med och säga vad ni tycker och kanske så här rösta och sånt där. Jag har inte planerat den videon än. Så vi får helt enkelt se hur det blir och när den kommer ut. Jag har haft planer på det här väldigt länge. Till och med typ innan Sims 4 kändes liv kom ut, men sen när det spelet kom ut så kände jag att jag ville inte starta två nya serier på en gång, utan då tänkte jag att jag börjar med kändes liv och så vill jag liksom släppa ut några avsnitt av det först innan jag gör. Men nu har jag ändå hinner gjort en hel del avsnitt på Sims 4 kändes liv och jag kommer inte sluta med den serien, självklart inte bara för att jag börjar med ny, den kommer fortsätta. Jag tycker den är jätterolig att spela och det är många som gillar den, så den kommer få fortsätta ett tag till. Även 100 Baby Challenge kommer jag ha kvar och fortsätta med. Jag har faktiskt, ibland känner jag mig lite trött på den serien, men jag vill verkligen klara det här med 100 barn, så jag kommer köra på den ett tag till. Jag kommer nog köra på den ganska länge till, just eftersom att jag verkligen vill klara av den. Och sen, den här Sims 4 årstider kommer jag inte fortsätta med. Och jag vet, det är inte så många som har frågat om den heller, så jag tror inte att ni saknar den så mycket. Och det var inte egentligen någon så här värsta planerat att jag skulle sluta med den. Men eftersom att det blev ju som en liten paus förra året. Jag laddade inte upp videos på ganska länge, jag kommer inte ihåg hur länge det var. Men då hade det inte kommit ut jättemånga delar av den serien och jag tyckte att den var kul att spela med och sånt där fortfarande. Men sen när jag kom tillbaka så gjorde jag typ ingen videos heller på den, och sen nu under typ jul och sånt där så har inte jag heller laddat upp så mycket videos. Jag har helt enkelt haft en massa annat att göra. Och nu känns, om jag skulle börja med det nu, så var det säkert nästan ett halvår sedan jag gjorde någonting på den videon. Kanske inte riktigt ett halvår, men säkert i alla fall 4 månader sedan som jag laddade upp några avsnitt av den. Och då känns det lite konstigt att bara börja med den igen. Plus att jag tror inte att det är någon som har, som liksom kommer tycka att den är rolig. Och jag vet inte ifall, det kan vara många som kollar på den här videon som kanske inte har sett de videosarna förut ni har gjort på den serien. Och ni kanske inte fattar någonting. Så egentligen att jag borde ta det här i en separat video där jag pratar mer om mina serier och sånt där. Men den sista serien jag tänkte säga någonting om är Not So Berry Challenge. Jag tycker den är jätterolig, den challengen. Men det är inte så många som kollar på de videosarna som jag gör med den challengen, så jag funderar helt enkelt på att lägga ner det också. För det känns, jag vill liksom ha videos som ni, även ni tycker är roliga att kolla på. Om jag tycker att det är kul att spela så kan jag spela på det själv. Men på min kanal, de videos jag laddar upp, då vill jag ju liksom att både jag och ni ska tycka att de är roliga. Så jag funderar på att lägga ner den serien också här på kanalen. Men jag ska förmodligen som sagt göra en video där jag, där ni får liksom säga vad ni vill ha för serier. Jag vet inte, det kanske är fler som vill ha nya Sims 4-serie än Sims 3-serie, men jag tror i alla fall att jag kommer starta en Sims 3-serie hur som. Men jag kommer nog ställa lite frågor om lite allt möjligt. Inte om allt möjligt, utan liksom om serien, om ni helst vill ha Sims 3 eller Sims 4-serie och sånt där. Men nog pratat om det. Nu har jag även hunnit gjort sovrummet och börjat på tv-rummet. Och som ni såg först så började jag med att typ ha alla möbler beige och sånt där. Jag försökte liksom att passa in med de färger som jag redan har använt i huset. Men jag gillade inte, det blev verkligen så här, gardinerna var beige, bordet var beige, mattan var beige, sofforna var beige.
Det blev helt enkelt för mycket, så det slutade med att jag gjorde de här sofforna gråa istället. Och jag var lite osäker på vilken färg jag ville ha, men i slutändan så tror jag faktiskt att det blir bra att ha gråa soffor där inne. Jag hoppas fortfarande på att Sims 4-teamet kommer släppa flera pack med bra soffor. Jag vet att jag pratade om det förut och gnällt om sofforna. Jag har så himla svårt när jag väljer soffor. Jag tycker att de flesta ser hårda och obekväma ut. Jag skulle vilja ha lite nya soffor som ändå är ganska enkel design på. Jag tror att det var någon annan YouTuber förut som jag kollade på som pratade om att Sims 4 borde släppa ett stuff pack med typ bara sängar. Och kanske lite, jag kommer inte ihåg exakt vad hon sa, men i alla fall med jättemycket sängar, typ så här säng eller så här, vad heter det, sovrum temat stuff pack, fast med väldigt mycket sängar. Och jag, alltså det lät faktiskt som en väldigt bra idé tycker jag. Och jag tycker samma, de borde släppa ett paket med bara en massa soffor. Så visst, alltså egentligen så har vi jättemycket soffor i spelet, men tyvärr så gillar jag typ inte de flesta av de soffor vi har, så de borde verkligen släppa ett paket med bara nya soffor. Och då soffor som ser väldigt mjuka och sköna ut, för det är många soffor de har som en typ ram eller vad man ska kalla bakom sig. Och jag vet inte, det är typ den ramen som gör att jag inte gillar några soffor, för de ser bara jättehårda ut och obekväma ut. Det ser mer ut som en soffa man har typ utomhus eller på typ en flygplats eller någonting sånt där, inte en soffa som man vill ha hemma. Och man skulle ju kunna göra den stuffpack-idén på massa olika saker, typ ett med bara blommor, ett med bara, ja jag vet inte, men på typ varje möbeltyp egentligen skulle man kunna göra. Men jag tänker också att ett stuffpack kostar 100 kronor tror jag, om jag minns rätt, eller typ 99 eller något sånt där. Och jag vet inte om det är så många som skulle vara villiga att lägga ner 100 kronor på ett stuffpack med bara soffor. Visst, om det är så här jättebra soffor, att typ alla sofforna som är med är superbra, jättefina, då är det säkert många som vill köpa. Men jag kan tänka mig att de säkert skulle göra soffor med väldigt olika stil och sånt där, så att det skulle passa många. Och då kanske man inte gillar alla soffor, och om man bara gillar typ så här två soffor, så känns det ju inte direkt värt det. Men ja, jag vet inte hur det skulle funka. Men jag hoppas i alla fall att vi får fler bra soffor. Och jag måste sluta prata om det i mina videos. För typ i varje speedbild så börjar jag prata om att jag vill ha fler soffor. Så jag antar att det börjar bli ganska uttjatat vid det här laget. Men ja, jag har pratat på en hel del. Och vi är nästan redan klara med själva undervåningen. Och det var det här rummet förut som jag pratade om, som jag inte visste riktigt vad man ska kalla det för. Det är liksom lite dekorationer, jag har den där familjetavlan, eftersom att det är ett familjehus så kändes det väldigt passande. Och alltså jag har inte begränsat vilka stuffpack jag använder på i det här huset, utan jag har bara använt allt möjligt och tagit det jag har känt för. Och jag vet att det är ganska många som vill ha såna här, att jag gör speedbuilds och laddar upp flera hus som bara har typ med grundspelet att göra. Just eftersom att alla inte har alla stuffpacks och expansion packs och sånt där, så blir husen väldigt annorlunda när ni laddar ner dem. Ni kan ju alltid ladda ner mina hus som jag har gjort, även om ni bara har grundspelet. Men grejen är ju att alla möbler som jag har använt, eller alla tapeter, allt som jag har använt som inte kommer från grundspelet, kommer ju bytas ut mot någonting annat. Och ja, jag kan tänka mig att huset kanske ser väldigt, väldigt annorlunda ut när ni laddar ner det då. Ifall ni har laddat ner mina spel och inte har så många packs, kanske att ni bara har grundspelet eller någonting. Alltså jag skulle verkligen vilja typ att ni tog kort på husen och laddade upp det på Instagram eller någonting och tagga mig. Jag har mitt Instagram-namn nere i beskrivningen. Så jag är jättegärna, det skulle vara så kul om ni gjorde det. Om ni lyssnar på det här och om ni har laddat ner något hus, eller om ni har lust att liksom gå in och göra det bara för att se hur de ser ut, ta jättegärna kort och typ ladda upp på Instagram. Och ja, ni kan ju antingen tagga mig eller skicka dem i sån här privat meddelande, för det skulle vara jätteroligt att se. Väldigt intressant. Och jag kan inte göra det själv, för jag har ju alla packs och sånt där, så jag kan inte se hur det här huset skulle se ut med bara grundspelsgrejerna. Och ja, allting annat som inte är grundspelet, det byts ju ut. Typ den här byrån kommer bytas ut mot någon byrå som finns i grundspelet, och jag kan tänka mig att det kommer bli väldigt så här konstigt färgmässigt och att ingenting passar ihop och sånt där, för jag tror inte att spelet känner av liksom vilka färger man har använt så att den försöker ta en liknande färg, utan jag tror typ att den bara byter ut möbeln mot någon random möbel. Så ja, det, som sagt, det skulle vara väldigt spännande. Det här rummet har jag faktiskt tänkt att en tonåring ska bo i.
Sen har jag gjort ett annat rum som tanken är att ett barn ska bo i. Och sen ett rum som tanken är att ett småbarn ska bo i. Man kan självklart liksom inreda om rummen lite för att få dem att passa till bara tonåringar, bara barn eller så här, ja, vad man nu har för ålder på sina barn som man spelar med. Men jag tänkte att det var kul att liksom göra ett rum till varje åldersgrupp eftersom att det ändå är ett familjehus. Och jag sätter in den här videostationen i det här rummet, så den simmen som bor där kanske gillar att göra videos och ladda upp dem till. Jag vet inte om det heter typ så här SimTube eller någonting på Sims, jag kommer inte ihåg. Men de laddade ju upp det till typ YouTube, fast inne i Sims-spelet. Och jag tänkte att det kunde vara perfekt för en tonåring att kanske hålla på med det. Jag vet faktiskt inte om tonåringar kan hålla på med det, men det borde de kunna göra. Det känns som att det vore konstigt om de inte kan göra det. Men ja, det får man väl helt enkelt spela och testa. Och jag vet att det blev lite trångt i det där rummet för att allt skulle få plats. Så jag är inte helt säker på att simmarna kan navigera runt i det rummet. Men jag hoppas att de kan det. Tyvärr så har jag inte speltestat det. Jag brukar aldrig speltesta mina hus, vilket jag kanske borde göra. Jag vet att det är många, eller jag vet inte om det är många, men jag har sett någon större YouTuber som brukar säga att de har testat sina hus med simmar och sånt där och att det funkar. Så jag vet inte om det kanske är någonting jag borde göra. Annars så är det ju, alltså, de flesta ställen kan man gå på i mina hus. Jag brukar inte göra jättetrångt. Utan det är just det rummet. Så om ni laddar ner det här huset och det rummet inte funkar att gå i, så får ni väl helt enkelt ta bort den där videoinspelningsstationen. Kanske sätta den någon annanstans. Eller ja, flytta om möblerna lite i rummet så kanske allting får plats ändå. Men här har vi då det sovrum som jag har tänkt att ett barn ska få bo i. Och jag gjorde det väldigt svartvitt. Det är typ bara sängen som har lite färgglada färger. Jag kommer även lägga in lite leksaker som har lite färggladare färger som ni kommer få se om en stund. Men jag tycker att det blev ganska coolt. Och typ det här rummet är ju ganska lätt om man vill ha det till små barn, så är det bara att byta ut sängen. Och vill man bara ha det till en tonåring och inte ha leksaker, så är det bara att man raderar leksakerna och sätter in lite andra grejer istället. Man måste ju inte göra det, men då kanske man vill ha någon annan möbel där inne istället. Och det här rummet är väldigt litet, så man får inte plats med så mycket stora saker, men man skulle få plats med typ en stereo eller en gitarr eller ja, någonting ganska litet. Men just alltså, ja, själva designen, att det är så svartvit, det ser ju ut som att det kanske är ett barn som precis har gått över till tonåring och typ hunnit renovera rummet men inte hunnit renovera bort sina leksaker, jag vet inte. Men ja, det får helt enkelt se ut så. Och det här sista rummet på övervåningen är då till ett litet småbarn. Eller ja, jag vet inte om man ska kalla det sista rummet, för själva det här typ hallen på övervåningen, det är ju också ett rum och jag är inte helt klar med det, utan jag kommer göra det klart det allra sista jag gör. Men jag tycker i alla fall att det här rummet blev ganska gulligt. Det blir lite så här konstig planlösning, eller man ska säga, just eftersom att rummet är liksom ganska smalt och långt. Men jag tycker att det blev supergulligt med de här lamporna som ser ut som moln och de här mattorna som ser ut som blommor. Och ja, så är det lite leksaker. Det blev ett väldigt grönt rum, men jag tycker det blev supergulligt. Och jag tror, ja, jag ska sätta upp några till väggdetaljer och sen gå över till den här hallen. Och de har liksom en mysig liten sån här eldstadshörna, och sen vill jag ha någon sån här form av gruppaktivitet på resten av det här stället. Och jag försökte få in ett sånt här fotbollsbord, men jag vet inte, det kändes bara som att det blev lite väl trångt att ha ett sånt bord. Det funkar ju. Simmarna kan komma runt och sånt där, men jag tyckte det kändes som att det blev så himla trångt. Så jag bestämde mig för att sätta in ett fiskakvarium och en sån här pilkastningstavla istället. Det kan också vara kul att ha lite fiskar, och simmarna kan kasta pilar tillsammans där uppe. Men jag ska bara hitta en tavla och sen är jag faktiskt klar med det här huset. Jag tror att tavlan är det typ det sista jag sätter in. Ja, en till tavla här. Men sen är faktiskt det här huset helt klart. Och ja, det betyder även att den här videon är färdig. Jag kommer bara visa upp en massa screenshots på huset och jag hoppas att ni gillar det. Jag tycker i alla fall att det blev superfint. Och det är som sagt Buffys som har gjort utsidan på huset, och han är jätteduktig på att bygga hus och inreda och även och lägga trädgården eller vad det nu heter. Men gå in i galleriet så kan ni hitta huset, och jag hoppas att ni har gillat videon, så ses vi snart igen. Hejdå!